Det ja. Han var ju med du fegar lite här. Ja, var det bara Porsche de hade. Känns det bra? Du är bara gasa. Du vill aldrig tänka på att göra något. Nej, men jag vågar inte bara gasa. Gasa, vad fan gasa för mycket. Nu kommer John här. Ja. Han rutar ner. Han rutar ner. Ja, ja måste öppna. Kör du ju kappan? Det är kul, du vilar jag jagar diff, säger jag. Men svetsar diff, ja. Jag undrar vilken bil som går fortast. Han går lika fort fram. Han kör fortare nu, ja. Jag tror 940 är lite tyngre i bakarsen än man 740 är. Vi säger det. Så det är lättare att få sladd på 740. Vilken är det där? Det tror jag också. Ja, de är 940 är lite tyngre. Du vet vad vindväder är. Ja, mycket skönt. Morgon ska det bli regn så. Morgon ska det bli regn. Det är från. Kör du fort nu, Lisa? Det regnar det som bra. Nej, vad tråkigt. Jag hoppas att de har fel. Kommer Madde här? Det kändes det. Jag ska på kalas. Det är just det här, men när man trycker på här. Va? Och där, det är det där, det som är kul, ja. Ja, det var där jag fick för mycket. Över, han gick in i konan. Det är Madde där. Nej, jag kör lite normalt. Jag tar det inte. Ja, hon kör runt sist. Ja, sämst alltså. Man satsar hårdare nu. Ja, precis. Kommer Jan här i kurvan? Ja, det är det. Det är svårt. Ja. Ja, det går gick också bra. Det är intressant att se hur det här går. Ja, det är ju blir spännande. Ja, det blir de mest då. Det är nu de sex bästa. Precis. Det går att bita till. Var det Madde där? Hon körde jävligt bra. Nu stänger av den här, så får inte säga.